Han heter Robert. Han heter Robert. Och ett, två, och du får ta och trampa mitt ben nu. Klättra upp. Ett, två, tre. Uff, så. Så, alltså, nu gör jag ner. Och sen så kommer jag säga så här. Nu gör jag ner. Och så kommer jag säga att ni ska komma fram. Och då ska ni berätta att vi är på turné, okej? Okay? Är ni klara? Var ska vi börja? Vi är på turné. Turné. Vad ska ni någonstans? Ja, på turné. På turné. Vi ska till pappa Björn. Ja, till pappa Björn, ja. Nej. Jo. Till pappa Bingo. Pappa Bingo, och vad heter Bingos pappa? Pappa Bingo. Ja, och vad heter min pappa? Pappa Björn. Ja, pappa Björn, ja. Och det är din morfar. Farfar, ja. Mm. Rambo, är den här sängen en bra säng som man kan hoppa i? Ja! Får jag se? Det tror jag inte på. Ja, den verkar ju bra. Oj, oj. Hörrni, nu går vi och käkar frukost. Jag har inga byxor på sig. Nej, han kör blöja. Så skönt. Nu får Rambo trycka, Rambo. Nu ska du trycka. Oj, du får lyfta upp honom. Han ska trycka på den gröna. Ett och två. Den gröna. Lite till. Nej, jag kan inte. Jo, då, du klarar det. Försök, du får lyfta honom längre ner. Om du lyfter. Pappa. Så, nu. Kom igen nu. Och så dra dig uppåt, Rambo. Dra dig uppåt. Den gröna. Ja, ni klarar det ju. Titta, det gick ju, Rambo. Får jag också trycka? Ja, så. Ringo, du klarar det. Bam. Vänta. Bam. Vänta. Bam. Bam. Snyggt, grabbar. Är du hungrig, Rambo? Käka lite frukost. God morgon. Ja, god morgon, god morgon. Kolla vad farsan har fixat. Våfflor, gött va? Mm, hotellfrukost. Tack, pappa. Säg en gång till då. Sista gången du. Sista gången. Nej, oj. Oj, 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 oj. Tack, Coca-Cola. Oj, aj, oj, oj. Försiktigt, gick det Rambo, oj. Inte hålla mig. Ja, Rambo. Oj, oh, Rambo. Kan du ringa receptionen och säga att vi ska gå nu? Vi går nu. Ja, men säg receptionen då. Ja. Nej, jag kan. Ja, så. Hallå. Vänta. Vi går nu. Ja, vänta. Vi går nu. Vi är klara. Vänta. Så. Vänta, nu kommer han. Hallå. Du måste hålla den vid örat där, ja. Hallå. Är det någon där? Vi kommer inte ha mig. Säg, han heter Robert. Han heter Robert. Han heter Robert. Får jag testa ringen någon gång? Ja, nu får du testa. Nu får jag testa ringen. Ja, då lägger du på. Lägg på och så lyfter du på luren, trycker nian. Nej, rör inte. Nu får inte du röra telefonen, Rambo. Hej, jag heter Ringo. Hej. Hej. Är det någon där? Nej. Hallå. Kära bully. Kjallabulli. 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 Ja, det är bra, grabbar. Nu drar vi, Rambo. Vänta här, Rambo. Nej, jag vill följa med. Vill du följa med? Ja. Okej, Ringo, då väntar du här så hämtar vi bilen. Ja, nu har vi käkat glass i stora. Alltså, vi har ätit så mycket glass nu så man är så kall i magen. Känner du det? Vill du ha mer glass, Rambo? Nej. Oj, jag får se vad din mage är. Uff! Aj, shit. Alltså, kolla på den magen där. Åh! Känner du magen, pappa? Jag känner på magen, får jag känna. Åh, den är ett stenhård. Det är så mycket glass i den magen, alltså. Nu drar vi vidare på vår turné, okej? Okay? Ja, vi vidare.
Bully. Ja. Var ska vi åka någonstans, Rambo? Vem ska vi hälsa på? Pappa Björn. Pappa Björn! Yeah. Nu är vi framme hemma hos pappa Björn. Vad spännande. Ja, här bor pappa Björn. Ja, Rambo. Nu är vi hemma hos pappa Björn, Ringo. Och du ska lära dig busvissla. Och vi har så mycket grejer i bilen. Och vi har en bajsblöja som vi har bytt. Och vi har tidningar. Och här har vi vättekulla. Se om den passar. Jävligt fin. Ja, då är den upp och ner där, tror jag. Ska jag hjälpa mig på den? Jag ska hjälpa dig. Vad gör du för något där, Rambo? Blommorna. Ska du vattna blommorna här hemma hos farfar? De är tåra. Ja, du ska vattna då. Vad gör du då? Ja, ah, du har hittat min gamla... Ja, men du ska ju inte hälla... Ah, ja, okej. Okay. Men de skorna var ju... Sen har de gröna. Ah. De har jag kvar, kommer du ihåg dem? Ja, har du kvar dem? Ja. Ja, farsan fick mina... Han fick ärva mina gamla jumpadojer. Ja. Ja, vad gör du för något då? Ja, du häller ut där, det är bra. Ja, var är de någonstans? Du får ropa på Björn. Yeah. Jag vill också. Mm. Ja, nu ska vi mata djuren här. Spännande var det, eller hur? Rambo. Bra, Rambo. Jag tar det till dig, så får du ta. Så. Det luktar inte så gott. Jo, det luktar lite bondgård. Ja, det måste du ha när du ska ha får ut på ön. Ja, vi ska ha får. De ska ju bo ute på Risberga. Bra, Rambo. Duktig du är. Ja, jag kan. Ja, får, fåren. Ska vi ge Erika också? Ja, Erika måste också. Vilka då, pappa? Ja, fåren. Fåren, Rambo. Fåren har... Man får ju skinn från lammen. När man... Lammen har ju jättefina skinn. Det är sådana skinn vi har hemma i soffan. Och man kan raka dem, men sen när man slaktar dem så kan man ta av dem. Då drar man av dem. Oj, orkar ni där ihop eller? Ja. Försiktigt. Oj, du får hjälpa till där, Rambo. Nej, jag orkar inte. Nej, jag hjälper till. Jag orkar. Ja, du orkar, Rambo. Du är nästan starkare än Ringo. Men det är mycket. Bra, Rambo.